Ja, Patrik Wenner, nu är en fjärdedel av serien spelad, säsongen 2013-2014. 20 poäng hamnar ni på. Det är lika många poäng som ni tog under den första fjärdedelen förra säsongen. Om vi jämför lite, vad tycker du är de största skillnaderna? Jag tycker vi är mycket mer homogent lag den här gången. Vi har haft en hel del skador med nyckelspel. Jag tycker det är väldigt starkt att ta 20 poäng. Men det är ingenting vi är nöjda med i nästa runda. Då vill vi höja den poängsnittet lite till. Vad har varit bäst och vad har varit mindre bra under den första rundan? Alltså, i våra special teams så var det bra. Vi har en väldigt hög power rating där i powerplay och boxplay. Så det har varit väldigt framgångsrikt tycker vi. Och mindre bra? Vad sa du? Mindre bra? Mindre bra. Jag tycker vi blir bättre och bättre varje dag. Så jag vill inte säga någonting som jag tycker är mindre bra. Utan det är bara att fortsätta att utvecklas som lag fram till fjärde omgången. Så vi tar en liten snabb genomgång av senaste matchen. Seger här hemma mot Oskarshamn. Ja, jag förväntade mig att de skulle komma ut mycket hårdare som de gjorde förra säsongen. Men de var ju väldigt passiva. De backade bara tillbaka. Så jag blev lite överraskad över deras spel. Jag tycker vi tog kommando direkt och hade en väldigt bra första och tredje period. Och imorgon inleds alltså den andra rundan. Almtuna, ett Almtuna som ni mötte i premiären här. Då blev det 8-2. Så enkelt ska det väl inte gå imorgon kanske? Nej, det tror jag inte. De var nöjda med den matchen. De vann nu 16 mot Västerås häromdagen. Och de är på gång nu här mer på slutet än de var i början av säsongen. Så att, de var en ny tränare och nytt spelsystem troligtvis. Så det tar lite tid att sätta sig för dem också. Vad blir viktigt att tänka på för er del? Ja, vi måste såga igenom deras försvar och ha hög fart i mittzon och driva på kassen och inte släppa till målchanser. Läget i laget till sist? Ja, det är bra. Patrik Södergren är tillbaka imorgon så det känns ju väldigt bra. Mattias Bäck fick en smäll senast, är ute och tränar nu. Han är med imorgon. Ja, det känns bra för han, det gör det. Stort lycka till imorgon, Patrik. Tack Jenny. Den som är fit for fight igen är Patrik Södergren. Välkommen tillbaka till spelet får vi säga. Ja, tack så jättemycket. Berätta lite om den här smällen du fick. Ja, det var mot Bofors hemma här för 4 veckor sedan ungefär. Som jag stod och tagit ett skott och hade otur att få den mitt i ansiktet. Så jag fick 7 frakturer och varit operation på det då. Men nu känns det bra igen, så det är bara att köra. Nu har du varit på is ett tag också. Du känner dig redo också, rent formmässigt? Ja, det tycker jag absolut. Det känns bra. Det känns helt okej. Och så spelar du med en specialanpassad hjälm också. Du kanske ska visa den för kameran. Ja, jag har ett... ser ut som en fisk. Ja, det är för att kunna skydda okbenet då, först och främst. Hur... är det någon skillnad? Är det jobbigt att spela med det? Jag börjar bli van nu faktiskt. Jag var lite ovant i början, men... det är ingen större fara. Hur länge måste du spela med det då? Jag vet faktiskt inte, men någon månad blir det väl i alla fall. Det viktigaste är som sagt att du kan spela. Vad blir viktigt i morgondagens match mot Almtuna tror du? Nej, alltså det var med först i början där nere. De kör på som fan där i början. Så. Är vi redo första 10 där så ska det ordna upp sig. Jag var ganska bra på att tippa när ni spelare. Vad tippar du imorgon? Jag tippar 4-1 oss. Riktigt bra. Stort lycka till. Tack så mycket.